Det vi ska prata om idag det är ju kapaciteten i hela det svenska elnätet och egentligen om energiomställningen. Ja, det är en intressant fråga. Det blir ju lite mer slalom faktiskt. I det att man behöver då ta hänsyn till flera saker när vi bygger ut. Det är klart att det finns vissa saker vi behöver få på plats för att det ska gå fortare helt enkelt då. Om man tar siffrorna just 140 terawattimmar som är vårt elbehov idag, så ska det upp till långt över 300 terawattimmar. Så det är ju någon indikation på att det är dubbelt så mycket som behövs. Jag tror, Johan, du har ju lite större problem än vad vi har just nu i kapacitetsutmaningarna. Men vi kommer ju hamna i liknande situationer förhoppningsvis. Vi har fått lite mer tid på oss att förbereda oss. Så vi håller ju på att förbereda och säkerställa att vi undviker en sån situation där det finns brister. Jag tror att för oss handlar det primärt om befintliga nät. Det vill säga när de här utmaningarna uppstår, då ser vi det här som ett bra verktyg att kunna hantera situationen. I utopin så behöver vi inte det här, för då har vi räknat exakt rätt hur människor kommer att konsumera om 50 år. Men jag tror att ni hör det löjliga i det påståendet. Vi kommer ju att ha fel väldigt många gånger. Och då behöver vi kunna hantera med batterilager, du sa användarflex. Jätteviktig pusselbit. Och sen så vill jag bara påpeka hur viktigt det är att vi samarbetar mellan kunder, nätbolag och producenter. Ja, vi har ju i samarbete med Recap etablerat två energilager. Ett i Töreboda då, som är ett av våra nätområden som är på 2,3 megawatt. Och ett i Mariestad då, med andra nätområdet på 1 megawatt. Och för våran del så handlar det ju mest om att kunna lära sig den nya tekniken då. För vi tror ju att det också, som har sagt tidigare, att det är någonting som kommer i våra elnät och måste komma för att vi ska klara oss i framtiden. Framförallt så handlar det ju om uttagsgränser mot regionnätet. Det vi vill titta på först då, det är ju att slippa övertrasseringsavgifter. Lasten varierar ju under dygnet och är ju som högst då i de kalla vintermånaderna. Och kan vi ta bort vissa toppar där då, så slipper vi avgifter och detta och skapar ju heller kanske inte problem för regionnät och vidare på förstamnät heller då, på sikt med överlaster. Så handlar det väldigt mycket om att lyfta bort riskerna från slutkunden. Vi tar energimarknadsrisker, vi tar teknikrisker, underhållsrisker och det kanaliseras då i en form av operationell lease. Så i det här fallet så blir det som en battery as a service. De betalar bara för de timmar som de använder batteriet helt enkelt. Vatten. Ja, för batterier är dyra så att vi behöver ju aktivera de här batterierna då så mycket det bara går. Så ena sidan så har vi ju då Värnenergi som har prioritering på de här timmarna som vi har kommit överens om med vissa timmar under dygnet, under perioden, under året. Och sen resten av timmarna så hittar vi andra tjänster som vi kan leverera från det här batteriet. Och en uppenbar tjänst som vi levererar just nu, det är stödtjänster mot Svensk Kraftnät. Det finns ett stort behov, akut behov. Och där försöker vi att ge ut så mycket kapacitet som vi kan göra från våra batterier. Så på så sätt så kan vi jobba med batteriet 24/7. Samma sak där. Det finns ju en industrikund som kan ha vissa pikar som de behöver få ner. Det kan vara så att de behöver jobba med en säkerhet, en kritisk process, så att de behöver en UPS eller en backup med batterier. Eller så vill de jämna ut priskurvorna. När de köper billigt ibland kan de använda elen från batteriet när det är dyrare. Så de där tjänsterna kan vi leverera till en industri. Det har gått snabbt när vi väl lanserar det här nu. Vi började ju jobba med affärsområdet för två och ett halvt år sedan ungefär. Och sen signerade vi för ett år sedan med Värnenergi. Och sen dess har vi utvecklat vidare. Och sista månaden så har det gått väldigt, väldigt snabbt. Så nu har vi
90 megawatt under utveckling som vi håller på att jobba med olika projekt runt om i landet. Och vi ser väl en pipe på dryga 300 megawatt ytterligare inom de kommande 12 månaderna som vi kan starta utvecklingen på. Samarbete tycker jag är verkligen viktig devis här. Och tillsammans med Touch Energy så har vi ju hittat ett väldigt bra samarbete. Vi kommer sätta upp en 5 megawatts batteri utanför fabriken i Ludvika. Hoppningsvis väldigt snart. Det är ju den här enorma liksom energiomställningen pågår på bred front här, och ytterst så är det ju ingenting konstigt, utan det är på något sätt att vi har fått upp ångan där ute. Vi jobbar mot klimatmålen och det är det som driver det hela. Nej, men det är igen, det är tidens tand och det är ett jättebra samarbete, och jag skulle vilja bredda den frågan lite grann då, för Johan lyfte också på locket, vad kan vi göra framåt och vad behöver vi göra för att få gå snabbare? För det kommer att vara en nyckel där, men hur får vi upp farten där ute? Och där tror vi enormt mycket på just det här formatet som jag jobbar med här. Att samarbete, partnerskap, att jobba ihop på ett annat sätt. Absolut optimistiskt. Frågan är bara tidsaspekten. Mm. Det är den som oroar mig mest. Att vi får ihop det, det tror jag nog. Mm. Absolut. Men gör vi det i tillräckligt snabbt takt. Och vad säger du, Tobias? Jätteoptimistiskt. Vi har alla förutsättningar. Vi har många som är avundsjuka på det system vi ändå har i Sverige, ska vi komma ihåg, som är helt fantastiskt. Och vi har jättemycket bra förutsättningar, kompetens och erfarenhet. Jätteoptimistiskt, men ja, farten måste upp. Mm. Och du delar den uppfattningen, David? Ja. Nej, men det är klart att vi ska klara det här. Det kommer att bli svettigt. Det kommer det att bli. Och jag tror att någonting som är väldigt viktigt är att vi ganska snart sätter en tydlig bild om vad är målbilden, så att den inte håller på och svajar vart fjärde år när det kommer nya politiker. För då blir investerarna rädda. Mm. Hörrni, det här har varit spännande. Vi skulle kunna fortsätta lika länge till minst. Och jag vet att flera är kvar en liten stund för er som vill komma fram och ställa frågor och så. Men så som förutsättningarna är här på Teaterskeppet så måste man utrymma för att nästa seminarium ska komma in. Så att det har varit jättespännande för mig att leda det här samtalet. Tack till alla er som har lyssnat via webben och alla er i salen. Och tack för att ni kom. Tack så mycket. Recap. Creating the future of energy.